Tjena alla svenska sneakerheads, nu är det dags för vinnarna och min lilla giveaway. Först innan jag säger vem som har vunnit skulle jag först vilja säga ett stort tack till allihopa som kollar på vad jag gör och uppskattar det, som delar, som likar, som allt det ni gör, all kärlek till mig, perfekt, jag älskar det. Så de tre som kommer vinna, det ni ska göra innan jag säger de här tre, det ni ska göra som har vunnit, det är att ni går in till min About på YouTube-kanalen då, och längst ner står det Business Inquiries. Trycker ni på den så får ni fram min e-mail. Skicka en e-mail till mig så, och ge mig information om vad ni vill, så skickar det, så fullständigt namn, adress och så vidare och så vidare, så skickar jag det till er. De här olika sakerna som man kunde vinna, det kommer bara ge lite random till de här tre, så det kommer inte bli att den ena personen får det, den här får så här. Det kommer göra det lite random bara, så det blir lite mer jämnt. Men i alla fall, de som har vunnit är här. Så den första är Simon Sandberg. Stort grattis Simon, du har vunnit den första. Den andra är Lisa Nilsson. Stort grattis Lisa. Och den sista är Asimov. Så då är det Simon Sandberg, Lisa Nilsson och Asimov. Stort grattis till alla er tre. Ni kommer att vinna tre olika grejer. Jag vet inte exakt vad det är än, för jag kommer lite random som sagt att låta ut det till er. Men som sagt, gå där till min About section längst ner. Skicka ett e-mail till mig med er adress och fullständigt, så skickar jag det till er. Idag är det söndag, jag skickar nu ut beroende på när jag får svar från er också, men helst i början av veckan. Idag är det söndag, ni måste senast höra av er på onsdag. Gör ni inte det så måste jag leta upp någon annan vinnare, för jag har lite saker som händer nästa helg, så jag kommer inte ha tid då att fixa det. Så jag vill helst skicka den här veckan. Men jag kommer ge absolut senast på onsdag. Så har jag inte fått ett e-mail från er, så kommer jag tyvärr gå vidare till en annan. Så här är det upp till er. Missar ni så kan ni bara skylla på er själva. Men stort tack och grattis till Simon, Lisa och Asimov. Stort grattis. Och till alla andra som har varit med. Inga sura miner, det kommer fler och fler giveaways i framtiden. Jag brukar egentligen bara ha det på stora tillfällen, som passerade 1000 subscribers, passerade 1 miljon. Men man vet inte, kommer det fler, kommer det kanske lite mer sponsorships i framtiden, så kanske jag kommer ha mer giveaways eller liknande. Ja, som sagt, superstort tack till allihopa som har medverkat på det här lilla giveawayen, och alla som följer mig och gillar och subscribar och som delar. Stort tack, jag älskar er alla. Det är riktigt grymt. Så tack för att ni tittar, så ses vi väldigt snart igen. Superstor tummen upp och ha en grym helg. Ses snart. Ha det bra.